Idag är jag och Alexander mycket glada över att berätta att vi ska köra What's Up P-Town tillsammans. Alexander frågade mig i början av förra veckan på challenge. Och vi är väldigt lyckliga. Jag har känt Johan i drygt ett år. Och nyligen tog jag modet till mig och frågade Johan och lyckligtvis sa han ja. Jag håller även på att lära mig säga Kalles catchphrase som är kom för fan, kom för fan. Men det är svårt. Vi kan även berätta att ikväll kommer en välgörenhetsgala hållas på Järnspisen till förmånen av barnen i Ghana. Kom dit och kolla på barnens teckningar som också tolkas av dansarna och säljs på plats. Kalle ser CP hela helgen. Bandet CP alltså, som består av Chris och Peter. Och Kalles hälsa som vanligt. Kom, för fan. Inga konstigheter på challenge då undersköna Sandra Widman sjunger under fredagens after work. Och lördagen går under nattklubbens tecken. Stats är sugna på juldrycker och därför anordnar de en juldryckesprovning på fredag. Mustigt. På kårhuset får alla studenter visa sin sångtalang på fredagens karaokekväll. Och på lördag blir det maraton. Sagan om ringen maraton. Alla tre filmer, extended version, på en och samma dag. Med start klockan 11.00. Grymma Soul Cruising intar Piteås tonsäkraste café på lördag. Kom till Krokodil klockan 2. Numera härskar mörka krafter på P-Town varje lördag. När vår egen Queen of Darkness, Lisa Litzium, gör vår sida betydligt läskigare. I söndags propagerade åsiktsmaskinen Monstermalla för diverse nyetableringar i Piteå. Är det McDonald's, Polampyret, ett Apple Store som vi vill ha? Gå in och ge din åsikt. Piteås alla låtskrivar talanger har fått en nöt att knäcka. Energiknippet Mirja Laxo vill ha hjälp att slutföra sin låt Tiden läker inte alla sår. Om ni tjejer där ute vill bli lika lyckliga som oss så tycker jag ni ska gå in på ptown.se och spana in veckans hunk. Veckans singel, Ola Abrahamsson. Så glöm inte att ta en titt i P-Towns nyhetsarkiv där du hittar bloggar från Stockholm, Australien, modetrender och allt som gör ditt liv betydligt bättre. Det var allt för den här veckan. Tihi.